1842 blev folkskolan Sveriges första obligatoriska folkundervisning. Redan tidigare hade dock de flesta lärt sig att läsa bland annat tack vare de frivilliga skolor som fanns i många församlingar även om det till en början bara var ett fåtal utvalda pojkar som fick utbildning. Det var ursprungligen prästen som med hjälp av klockaren skulle sköta undervisningen i socknen som då främst innebar att barnen skulle kunna utan till. Men klockaren var en mångsysslare. I viss mån fick denna också biträda vid sjukdomsfall då han med åderlåtning skulle betjäna det sjuka. Så småningom förenades alltså klockar- och skollärartjänsten. Likaså blev klockaren ofta organist, samt hade i många socknar ansvar för vaccinering mot smittkoppor. Det var viktigt att läraren skulle ha en sedlig och självständig personlighet, stod det men med tiden kom tjänsten som lärare att alltmer renodlas. Under 1800-talet hade särskilda skolor eller kurser för blivande lärare börjat inrättas. Utbildningen skedde vid så kallade folkskoleseminarier. Utbildningen till folkskollärare var fyraårig då Daniel Rosengren gick sin utbildning under senare delen av 1800-talet. Och i början av 1900-talet skedde en stor förändring. 1914 ska man ner ämnet kristendom i utbildningen till förmån för modersmålet, biologi, gymnastik med lek och idrott samt ett främmande språk. Daniel Rosengren föddes 1870 i Vallkära och utbildade sig alltså till folkskollärare. 1895 kunde vi i Svensk Lärartidning läsa att han förlovade sig med Elin Westesson från Svenshög. De gifte sig tre år senare och fick så småningom flera barn, men ene sonen Lars Yngve som föddes 1912 blev bara en dryg månad gammal. Efter att även hustrun Elin dött 1913 gifte Daniel senare om sig med småskollärarinnan Augusta Andersson från Östa Kärrstorp och med henne fick han ytterligare en son.